Vad är sant? Herr talman, svaret är ja. Herr talman, jag är imponerad, Stefan Löfven. Vad är sant? Stefan Löfven har uppgett att han avser att bilda en regering som består av företrädare för Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Stefan Löfven som Sveriges statsminister. Det går inte. Gör inte det. Jag är imponerad, Stefan Löfven. Herr talman, vi representerar sedan valet mer än en halv miljon väljare. Än mindre. Stefan Löfven kan fortsätta som statsminister. Det går inte. Gör inte det. Det går inte. Du slipper Sverige. Herr talman. Vi har arbetat för att bygga broar. Det går inte. Gör inte det. Herr talman. Donald Trump. Djävulen själv. Marine Le Pen. Djävulen själv. Orbán i Ungern. Djävulen själv. Herr talman. Nästan alltid grönklädda centerledaren idag, dagen till ära, är iklädd rött. Herr talman, Jimmie Åkesson valde denna ansvarstyngda dag att kommentera kvinnors klädsel. Gör inte det. Låt mig notera att min kostym bär samma färg som Jimmie Åkessons slips. Svaret är ja. Jag beklagar. En liten... Än mindre. Det här är någonting helt annat. Svaret är ja. Överläggningen därmed avslutad. Svaret är ja. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Svaret är ja. Jag är imponerad, Stefan Löfven. Taget att utse Stefan Löfven till statsminister. Herr talman, vad är sant? Behagade kammarens ledamöter åtskiljas? Svaret är ja.